Eklund, det började bra för er en del med tidigt ledningsmål, men ja, vad hände sen? Ja, nej, sen så var det gamla vanliga visan. Vi släppte in ett mål och fick gamnacka och säcka ihop. Har inte självtroende lyfta upp det där efter ett insläppt mål, tycker jag ändå. Efter 1-1 så är vi ändå med i matchen lite, så vi behöver inte ha så dåligt självtroende, så kan fortsätta spela. Men tyvärr, den situationen vi är i och som har förluster som vi har, så klarar vi inte av en sån liten motgång. Vad pratade ni om i paus efter de där två sena målen? Ja, nej, det var ju bara att försöka hålla igen det. Vi gick över till en fembackslinje i andra halvlek för att få stå på blödningen bakåt och försöka hitta en strategi framåt när vi väl får chansen och satsa på lite mer kontringar. Men klart, det är två straffar i andra halvlek, men de springer ändå ut och in ur vår backlinje i vårt försvarsspel. Så det är tyvärr inte tillräckligt bra. Ja, fem omgångar kvar, det är 15 poäng att spela om, men det är 13 upp till kvalplats. Det är kört nu, va? Ja, nej, men jag tror det känns lite på killarna också. Det känns ett tag. Vi har haft det jobbigt och inte räckt till riktigt. Och det är klart att det här plastgräset hjälper ju inte till när vi inte får tag i dem heller. Vi kommer inte in och får närkamp och kan visa aggressivitet, och de spelar bort oss alldeles för lätt. Vi behöver ta poäng i sådana här matcher också om vi ska ha någon chans, utan vi får acceptera fakta och försöka hitta tändning och stolthet i de sista matcherna och sikta in oss på nästa år istället. Okej, tack Hans. Tack.